Roballora. Det var då. Lim. Okej, lim är säkert jättebra. Hammaren är en favorit. För det mesta i alla fall. Nej. Så väl lite. Den gick av. Den gick av. Den gick kanske av. Svårt att se. Skills. Aj. Okej. Robolas, eller vad heter det? Får jag helt enkelt prova lite. Äckel grej, kom hit. Han har väldigt ont. Någonting här. Ja.
det verkade det inte vara. Tar vi bort den. Den där då. Nej, det är bollen. Kub. Vad är det här då? Sån där grej. Ser ut som ett hjärta. Oj, där får klockan. Okej. Okay. Vad händer med där? Den lever. Är det där nya eller gamla? Vad är det där nu? Shit, han tappar blod snabbt. Vad är det här då? Kub. Oh. Okej, allting är i luften. Den där ser bra ut. Good idea. I sit too fast. Okay. Oh, I can't floor. Det gick inte så bra.